4306 eller 5306 eller 5307. Ett hus är 12 meter lång. Så bilden här nu då av verkligheten. I verkligheten är 12 meter lång. En bild visar huset i skala 1,50. Så skala 1,50. Då jag antar att den här är 50 centimeter då. Och det här blir 120 centimeter. Okej. Okay. Hur långt är huset på bilden? Svara i centimeter. Ja, precis. Det blev centimeter. Så ser vi x där. Okej. Okay. Så har vi x dividerat med 1 är lika med 120 dividerat med 50. Så har vi x är lika med 120 dividerat med 5. 24 centimeter.